allihopa och välkomna tillbaka till en ny video. Idag hade jag tänkt att visa er vad jag fick 18-årspresent, årspresent, för att ni har efterfrågat det jättemycket. Så jag tänker att det ska bli dagens video. Och för jag kommer få frågor om vart jag sitter. Jag sitter på min övervåning. Och vad jag har på mig. Jag har på mig, det här är mina vardagsmycket, så det känns onödigt att jag drar dem igen. Jag har de här öringarna, vanliga diamanter. Och sen så har jag mitt halsbandet från Brandy Melville och det här halsbandet. Så, jag tänker att vi börjar på en gång. Och jag kan ju börja med det som jag fick av mina föräldrar. Och det första jag fick av mina föräldrar är det här halsbandet. Det här halsbandet betyder jättemycket för mig, för att jag fick det och jag har pratat hela mitt liv om att jag älskar diamanter. Alltså så här riktiga diamanter. Så när jag fick den här... det här halsbandet så vart jag jätteglad. Och så fick jag ju då matchande örhängen. Nu har jag bara en örhänge på mig för att det är där. Och det för att jag har ju två hål på det, men inte på det. Så det är bara på den sidan. Så matchande örhängen, och det fick jag av mina föräldrar. Sen så fick jag också pengar utav dem till resan som jag ska åka med till det. Till Paris den 29 september. Vilket är om typ 19 dagar. Exakt, så kan det countdown. Och då kommer jag självklart vlogga. Så jag fick resepengar med dit. Och sen så var ju också min själva liksom brunchtillställning typ som en present också, eftersom att det var inte den billigaste tillställningen, utan det vart inte så där jättebilligt, utan det vart ju dyrt, och då vart det lite som en present också. Sen utav min bästa vän Tilde så fick jag en weekendresa till Paris. Och om ni går in på min Instagram så tror jag att jag har kvar videon. Jag är inte helt säker. Jag lade i alla fall upp en video där jag alltså en reaktion till när jag fick hennes present. Och hon gjorde en jättefin liten så här korg, som är så här fransk korg, som picknickkorg med massa så här franska grejer i, som skulle då vara en ledtråd till att jag skulle åka till Paris. Men det visste ju självklart inte jag, utan jag skulle ju aldrig liksom gissa på nu har jag fått en resa till Paris, alltså aldrig. Så ja, jag kan klippa in bilden på korgen här. Och ja, jag har varit helt sjukglad. Och vi åker i alla fall den 29 september till 1 oktober. Så det är ändå tre hela dagar. Med flyg och hotell och så det ska bli jättemysigt. Vi kommer känna som Blair och Serena. För hon har så här bokat till och med kaféet som de äter på. När de gossipar i Gossip Girl. Så dit ska vi gå och jag är jättetaggad. Sen utav min andra bästa kompis Mana så fick jag ju resa till London. Alltså förstår ni hur sjuka vänner jag har? Alltså det är helt galet. I alla fall, jag fick en resa till London utav Mana. Så vi var i 5 dagar i London. Och så bjöd hon mig på en jättefin restaurang. Som var den bästa restaurangen jag varit på hela mitt liv. Och sen så bjöd hon också mig på brunch på Breakfast Club. Och hela resan då. Alltså det var helt fantastiskt. Det var en helt underbar resa. Och jag har jag kan lägga London-vloggarna här nere i beskrivningen. Så de kan ni gå in och kika på. Sen utav min kompis Sara så fick jag olika saker. Först fick jag en övernattning i Stockholm på Sheraton. Jättefint hotell mitt i Stockholm. Jag har den vloggen länkad ner i beskrivningen också, för jag vloggade den dagen. Och sen så fick jag en grej här nere som jag ska visa snart, för att det var jättemånga tjejer som var med på den grejen. Och sen så fick jag en kaffekanna. Och visst fick jag, för att jag fick, ja, jag fick jättemycket saker utav Sara. Jag blev jätteglad. Så jag blev jätteglad, så jag tackar dig Sara igen för en jättemysig övernattning. Och sen så hade jag ju då min brunch. Och då så fick jag ju de andra presenterna av mina andra vänner. Så jag tänkte att vi går igenom det lite snabbt. Utav Rebecca och Natalia, som är två av mina liksom bästa vänner. Och Rebecca är min allra bästa vän liksom. Hon och jag har växt upp tillsammans. Så hon, våra föräldrar är typ bästa vänner. Och hon och jag är de bästa vänner, och Natalia är jättenära vänner med också. Så att vi är väldigt, väldigt nära. Och jag fick jättemycket fint av dem, jag blev så glad. Först fick jag en rosa stor moettflaska som vi drack under brunchen. Sen så fick jag två sådana här, vänta, ser man vad det står, moettglas. För de var i champagne och drack champagne där champagne skapades, som moett. Så då köpte de med de här från champagne då. Och de är glas, riktigt glas. Och så står det moett och de är jättestora. Så om någon vill komma och dricka lite champagne med mig, hit me up, för jag har två rosa fina glas. Så jag har varit jätteglad. Så jag fick ju dem som matchade med champagnen. Och sen så fick jag den här. Och jag har ett jätteroligt klipp. Jag ska försöka klippa in det.
Nu måste jag titta i askarna. Det är så fint. Det är bra att du vet. Nu drar vi. Det var ju på riktigt. Har vi på riktigt en bra för det, alla, det var några stycken som filmade hela presentöppningen. Men eftersom jag hade en bit of too much of champagne to drink, så var jag inte sådär ultranykter liksom. Så då vill jag inte klippa in i vloggen. Men jag kan väl klippa in när Rebecca låtsas fria till mig med den här. För hon, utav Rebecca Natalia, fick jag också den här ringen som jag har på mig varje dag. För ni vet, den här ringen, den fick jag i 18-årspresent utav våra familjekompisar som har hus i Marbella. Så jag är jätteglad. Det är den här guldiga ringen som har riktig safir och är riktig guld. Och sen så fick jag den här utav Rebecca och Natalia och hela deras familj. Och den är också riktig guld och riktig sten. Så den har jag på mig varje dag. Men jag tog bara i den och la i den asken för att det skulle bli så här. Vänta, det måste jag få på mig någon. Så att ni skulle få se liksom hela expression. Men jag ska försöka klippa in den videon om jag inte redan har visat den ner här. Så jag är extremt tacksamma på mig den här varje dag. Så tack så jättemycket Rebecca, Natalia, och Johan och Marcella för jättefina presenter. Sen utav Martina som kom med min brunch också, så fick jag en jättesnygg bralett och rosor. Den här braletten ser ut så här. Jag brukar ju testa braletter för jag tycker inte det är något konstigt. Men jag kommer inte göra det idag, utan ni får bara se den så här. Men så ser den ut. Jag tycker den är jättesöt. Den har liksom en liten skärning här i mitten. Och sen så är den så. Och så, och knäpper den där bak. Och som ni vet, jag har ju en liten obsession för braletter, så det passade alldeles utmärkt. Jag blev jätteglad, så tack Martina. Utav Charlie så fick jag en jättestor fin box. Jag tog ingen bild på den, men det var massa rosenblad, det var choklad och jättefint. Och i botten av lådan så stod det datum, den 22 i 8 tror jag. Så då, den 22 i 8 så var jag hos en spåtant i Enebyberg. Och hon var ingen vanlig spåtant, utan hon såg ut som en sån här vanlig mamma bara. Som inte hade något kort eller någonting, men hon kände av energin direkt när hon kom in i rummet. Och jag tror egentligen inte på sånt där. Men Charlie hade bara sagt att hon skulle ha fixat det till sin kompis. Hon hade inte sagt mitt namn eller någonting. För jag tänker, om hon ändå kunde mitt namn, då hade hon kanske kunnat söka upp, för jag är ändå ganska offentlig person. Så då kan man ju hitta liksom lite info om mig. Men hon visste inte mitt namn. Och när jag kom dit så sa hon bara så sjuka grejer som stämde, alltså... så precis in på mig. Alltså det var helt galet, jag blev nästan så här rädd. För det var helt sjukt. Helt sjukt var det. Så tack så jättemycket Charlie. Det var helt, faktiskt helt fantastiskt. Och sen så ja, fick jag den där jättefina boxen. Och hon gjorde jättefina bilder. Jag vet inte om jag la in dem här. Fick jag massa bilder på oss också när vi var små. Så här är jag och Charlie. Här är jag och Charlie. Ni kanske ser att det är jag. Kolla vid en liten... inte så jättesnygg kanske, men ja. Och sen så här är jag och Charlie när vi var i Spanien tillsammans. Man ser kanske inte så jättebra. Och sen så här när vi ligger och chillar med en glass. Såg lite så här lagom sensuell ut med en glass i munnen. Och sen så har vi den här. Den här är ganska gullig. Jag tror att det är den här. Är det den här? Kolla vad söt. Kolla min cykelhjälm. Ja, nu har jag varit jätteglad, för jag älskar så här personliga grejer. Det gör mig så helt varmhjärtat, jag älskar det. Och sen så utav mina fina vänner Sandra och Jennifer, som jag var med i USA. De kom ju också hit ifrån Skövde och bodde här hos mig och gjorde i ordning sig. Jag har några vloggar därifrån också, så ni kan kolla på det. Och då så fick jag först det här. Och herregud hörni, det här är, det är typ bland det finaste jag fått i hela mitt liv. De har gjort en hel bok. En hel bok med bilder från USA. Vi var alltså på en språkresa i USA där vi åkte runt i hela USA. Alltså från, vi var i New York, vi var i Washington, vi var i Texas, vi var i Memphis, vi var i Los Angeles, vi var i Grand Canyon, vi var i Las Vegas. Vi var liksom överallt, det var helt fantastiskt. Och att de gjorde det här alltså till mig... helt, alltså jag typ började gråta. Alltså jag var så här, när jag tittade igen den här, jag blev helt fylld med kärlek. Och ja, jag kan väl säga en rolig bild på en kille som jag höll på mig i USA. Det är ganska kul att jag ska visa er. Ska vi se, kolla de här bilderna. Okej, innan jag visar den där killen, så kolla de här bilderna, de är helt sjuka. Som vi tog i Monument Valley, som var världens coolaste naturpark. Här att vi pizza i Grand Canyon. Jag älskar att visa bilder på kameran, jag vet inte vad det är. Och det var bara så, det är så fina bilder i den här. Dock, jag ska se om man ser, men jag var så himla smal under USA-resan. Jag vet inte om ni ser, men
Alltså jag vet inte riktigt hur man ser. Men jag har ganska lite så här läskiga videos som jag var så jättesmal. Ja, nej men det var inte det jag skulle... Men typ här, kolla mina ben. Typ här. Alltså det ser lite så här. Man skulle vilja bara trycka i mig några hamburgare. Lite så kände jag. Men jag märkte inte det då. Här i alla fall så har de skrivit ett jätteroligt text. Vi behöver inte läsa den här texten. Men det här är en bild på mig och min USA crush. Han var italiensk, han kunde typ ingen engelska. Men vi haffade och hade jättetrevligt. Och det vet man inte, absolut. Men han var riktigt idiot. Så not a keeper, men ja. Där ser vi honom och jag. Och i mitten har vi Rocco som är min bästa vän. Som jag har varit och hälsat på i Milano. Finns vloggar från det ifrån också. Nej men så jag blir så bara så glad för att den här boken är liksom... Alltså det är liksom det finaste man kan få. Alltså jag älskar ju sånt här. Det är det absolut det finaste man kan få. Och typ såna här bilder på mig när jag stod där. Och såna här bilder. Alltså bara så fint. Så det här var verkligen så här en jättefin present som jag kommer med mig hela livet ut. Sen så var det inte tydligen nog med det, utan jag fick mer grejer och jag har en målning som jag kommer klippa in en bild på så de målade på mig, som var roligast, jag har aldrig gammalt så mycket. Jag tror det var med i min vlogg också. Men jag klippade in en bild på den målningen de ritade här någonstans. Och sen så fick jag den här, och det här var så sjukt, för att jag är väldigt smart, jag är väldigt så här, bra på att lista ut om någon döljer någonting för mig eller så. Men vi var i alla fall i stan och shoppade, och då var vi inne på River Island, och då såg jag den här baddräkten. Vänta, nu ska jag försöka kolla upp den här så snyggt som möjligt. Den här baddräkten som för övrigt är typ det snyggaste stället i mitt liv. Jag såg den här baddräkten i alla fall. Och när jag såg den här jag bara, what the hell, vilken snygg baddräkt. Jag bara, shit vad snygg. Så här, de bara, ja gud vad snygg. Så här, tänkte inte på det. Sandra bara, nu ska vi gå ner. Jag såg en jacka där som jag ville titta på. Jag bara, absolut, absolut. Så här, så går vi ner. Och Jennifer var då kvar där uppe och ville titta liksom. Då fattade inte jag, men då köpte hon den här. Och jag hade ingen aning om det. Så när jag öppnade den här på brunch, jag bara, what the hell? Vart aschockad. Men jag älskar den här, tycker den är så snygg. Men dock så var ju det här i slutet av sommaren. Men jag ska inviga den här i vinter när jag åker utomlands till Seychellerna. Så ska jag på mig den här och bara ta lite snygga Instagram-bilder och sånt. Okej, det sista jag fått för den här för min 18-årsdag. Och jag är så evigt tacksam, men det kommer jag till sen. Det sista jag fått är det här. Och det fick jag av nästan alla tjejer på brunchen. Och det är en Valentino-väska, eller ja, Red by Valentino-väska. Och jag tycker att den här är så fin. Nej, men så jag var så extremt chockad när jag fick den här väskan, för att den är så fin. Jag trodde aldrig in my wildest dreams att jag skulle få den här väskan. Jag tycker verkligen att den är så fin och jag använder den så mycket. Så tack så jättemycket till er som har gett mig allt det här. Alltså, jag är bara så extremt i chock att alltså, jag blir nästan här. Alltså, jag har liksom riktigt suttit och tänkt på det här så ofta. Alltså jag har så extremt fina människor i min omgivning. Jag får liksom två resor. Vem får en se av sina vänner? Och typ så här, världens finaste väska. Och världens finaste bok med bilder. Och champagne och ring. Alltså jag får bara så mycket, extremt mycket fina människor i min närhet. Och jag är så evigt tacksam för att alla ni finns i mitt liv. Och för att ni förgillar mina dagar till fullo. Och jag vill bara tacka er så mycket. För att ni är de bästa människorna jag vet. Ni ska ha min brunch, min släkt, mina vänner, allting. Och pengar tycker jag inte är så kul. För att av min släkt, jag orkar inte ens visa för att det är bara pengar. Och det är inte roligt och det är ingenting jag vill sitta och skryta om. Så tack så jättemycket för att ni tittat idag. Vi ses igen i nästa video. Puss och kram!